Tjena alla legendar och välkomna till ännu en video på kanalen. Och välkomna till en ny Weekend League Recap. Men det är faktiskt inte vilken Weekend League Recap som helst. Jag kommer inte spela med mina vanliga spelare Kaká, Messi och Mané och dem, utan jag kommer faktiskt köra med ett helt nordiskt lag den här helgen. Jag spelade alla 30 matcherna, det var väldigt, väldigt tufft. Men ja, jag klarade det till slut helt enkelt. Så om ni vill se mer challenges som denna så tycker jag ni får prenumerera här innan vi går in i videon. Det är faktiskt 57,9% som tittar på våra videos men som inte prenumererar. Så om du är en av dem så får du gärna prenumerera. Så går vi mot 10 000 prenumeranter och hoppas på att kunna få det hyfsat snart ändå. Innan maj kanske, vem vet. Men annars får ni följa Ingmar på Instagram också, där han heter Immerboss. Och sen även startar igång en TikTok nu faktiskt. Vi får se om det blir några videos där också kanske. Det här heter han official.immerboss. Jag kan länka det här nere i beskrivningen. Men nu ska vi fokusera på matcherna. Jag klickar igång gameplay där. Och här ser ni faktiskt laget som jag använde de fyra första matcherna. Så det här var inte laget jag använde hela weekend. Det var bara för att jag inte hade råd med Peter Schmeichel och lite andra spelare. Men här kan ni då se laget som jag använde under resten av matcherna. Jag ska bara ta upp det här, för FIFA inte riktigt funkat under dagen, så jag har inte kunnat tagit några screenshots eller filmat in laget. Men här är i alla fall laget då, jag kollar på min mobil nu istället. Och så här spelar jag alltså in-game, drar med Laudrup, Ibra, Henke Larsson. Och mittbackarna kanske ni ser det och tänker att det här var inte de bästa Gunnar. För det var ju nämligen Christensen och Lindelöf där. Jag kunde ha köpt den här danska, eller köpt och köpt men gjort via Objectives, den här danska mittbacken. Jag kan ta in en bild på honom på skärmen nu. Han ser väldigt bra ut, men jag visste faktiskt inte riktigt hur jag gjorde honom, och så ville jag bara köra igång med matcherna. Så jag orkade inte riktigt göra honom, han hade varit riktigt viktig att få in där annars. För han skulle troligtvis varit mycket bättre än både Lindelöf och Christensen. Men det var alltså laget jag ställde upp med, och jag glömde ju säga att det är faktiskt de 15 första matcherna jag kommer visa i den här videon. Och så kommer jag lägga ut en video imorgon med de 15 sista matcherna. Så att jag hoppas ni längtar till den videon också. Men ja, 15 första matcherna här alltså. Det ska faktiskt gå ganska lätt här i början. Men jag kan ju säga redan på förhand nu att den här challengen var mycket lättare än den med Sverigelaget. Sverigelaget var ju sjukt svårt. Där slutade jag på 11-2 och så körde jag vidare matcherna med mitt vanliga lag. Men den här challengen var lite lättare ändå. Backarna var fortfarande riktigt dåliga. Högerbacken var ändå helt okej. Den här Maeli, hur man nu säger det. Och Augustinsson, lite seg, alltså det måste jag ändå säga. Han var helt okej sådär. Men ja, hellre Ferland Mendy där på vänsterbacken kan man ju lugnt säga. Men vi går alltså 1-0 här i alla fall. Och vi krigar på riktigt bra. Alltså vi har ju faktiskt ett väldigt bra anfall här. Så jag gjorde många mål den här helgen. Jag kanske tar in någon statistik sen i slutet faktiskt av helgen. Hur många mål alla spelarna gjorde. Det kommer jag nog göra faktiskt. Det kan bli rätt intressant att se om typ Henke Larsson gjorde fler mål än Mané brukar göra till exempel. Kan ni få se då. Men här hörni, alltså vad är det ni skådar? Tänker ni där? Schmeichel, vad håller du på med? Det här var faktiskt en anledning till varför jag bytte ut honom sen till Peter Schmeichel, 92-rated. Jag hade ju ändå tänkt göra det, men jag väntade på att Neymar skulle bli såld. Och så till slut så blev han såld där, och så köpte jag då Peter Schmeichel. Jag tar mig rätt mycket i håret här nu, men jag har faktiskt precis duschat liksom, så mitt hår är inte riktigt sådär på topp. Det ligger lite slarvigt sådär. Men i vilket fall som helst så går vi ju 2-0 här i Weekend League. Alltså 13 matcher framför oss. Det här kommer ändå bli en rätt lång video, men jag hoppas ni gillar långa videos. Ni får kommentera lite där nedanför i kommentarsfältet vad ni gillar, vilken längd på videorna ni gillar bäst liksom. Ska det vara 20 minuter, en kvart, 10 minuter sådär? Jag tycker väl att max en kvart egentligen brukar jag sätta som mål liksom. Men det gick inte att få den här videon så mycket kortare faktiskt. Så den här kommer väl landa på en runt 18 minuter sådär kanske, skulle jag tro. Gameplayet är runt 17 minuter sådär, och så babblar jag lite innan och efter också. Men ni får kommentera där vad ni tycker liksom, hur långa videosarna ska vara. Runt en kvart tycker jag ändå är rätt så bra faktiskt. Men det går ju bra här, det går riktigt bra. Zlatan spelar på topp faktiskt. Han, spelar inte bokstavligen på topp. Han kör ju faktiskt cam i mitt lag, men han spelar riktigt, riktigt bra här. Och det skulle vi inte riktigt fortsätta mot slutet. Jag tycker Zlatan steppar ner lite tyvärr. Alltså han hade det lättare mot den lite sämre lagen, och sen fick han det lite tuffare där i slutet. Men här är det ju nästan Zlatan som gör alla målen, och han fixar ju faktiskt en liten trevlig rage quit där. Men här i den femte matchen ska vi få riktigt tuff motstånd.
Han har ett bra lag, den här grabben med Messi. Bara skulligt 86 rated dock, men ändå bra lag. Neymar också. Och det här på hörnan, han ska bara spela runt här lite lugnt, passa bak inte skulligt, passa inte Messi. Vi hittar Messi på den, gör en liten dragback, passar till Neymar som dragbackar runt där också. Han gör det rätt fint där faktiskt, han sätter 1-0 i 35 minuten. Men den här grabben var bra, absolut, men jag ska ändå försöka komma igenom där. Men det är hans målvakt som räddar den, och så spolar fram jättelänge här nu, jättelångt, till den 75 minuten. Och då är det Zlatan som sätter den. Jag hade inte haft så mycket lägen där från att han gjorde 1-0 tills jag gjorde 1-1 där. Men här ska jag göra lite byten, eller ett byte. Jag tänkte först in Isak där, men sen bestämde jag för att nej, hörni, jag tar ändå in Quaison faktiskt. Och så behåller jag Ibra, för han hade ju ändå gjort ett mål där precis. Men det skulle väl kanske inte vara någon jättelyckad taktik. I och för sig var det försvarsspelet som föll ihop lite här. För ska han komma på ett anfall, det sista som händer. Och ja, han sätter den. Med Lasagna, och han vinner den där matchen. Vi går 4-1, alltså riktigt snöplig förlust faktiskt. Jag trodde ändå jag hade honom där när jag gjorde 1-1 målet, men tydligen inte. Han gör mål det sista som händer, ja, och det var ju bara backlinjen och mig själv jag kan skylla det där på egentligen. Christensen och Lindelöf var lite långsamma där faktiskt, men samtidigt var det inte jättebra försvarat av mig heller. Så ja, det var bådes fel, både backarna och mitt fel för att vi förlorade den där matchen. Men efter det ska det börja gå rätt lätt här igen. Vi ska ta en stabil vinst här mot Kurdish Ivan, och vi går upp på 5 vinster då. Med Sverigelaget gick jag upp till, vad var det nu, 10-1 tror jag faktiskt. Så vi ska väl se om vi kan få en bättre start här nu med ett ännu bättre lag. Det borde ju kunna få då om jag ändå gick 10-1 med Sverigelaget. Där är en helt otrolig miss, fattar verkligen inte hur han missar den där. Han står lite felvänd, men ändå, alltså, den borde han ha suttit. Istället är det jag som ska komma på ett anfall här och sätta lite med Zlatan. Alltså Zlatan, jag har faktiskt inte kollat hur många spelare hur många mål alla gjorde, alla spelare gjorde den här helgen. Men jag vet att Zlatan, han var nog näst bästa målskytt i alla fall. Henke Larsson gjorde lugnt flest mål, men sen kommer nog Ibra där ändå rätt tätt efter skulle jag tro. Men ja, det blev ändå en kvittering i den här matchen. Står 1-1 här nu alltså, och det är jag som ska komma igenom och sätter 2-1 där. Riktigt skönt att få det där målet precis innan halvtidsvilan med Jari Littmanen. Och som ni såg där på, ja, på laget, så spelade jag alltså Littmanen som höger offensiv cam. Såklart offensiv cam, men jag kan bara säga cam. Och det var väl inte riktigt hans perfekta position, men jag hittade inte riktigt någon annan som skulle kunna funka där egentligen. Visst, Quaison skulle kunna bytt typ in game på något sätt kanske, men jag tänkte ändå att ja, men Littmanen kan ändå funka då, 85 i pace, och ja, han gjorde jobbet ändå helt okej. Men visst, jag skulle vilja ta en lite snabbare ytter där, men ja, jag kom inte på någon bättre lösning faktiskt, så det fick bli Littmanen som lirade där. Och sen så körde jag då med Ibra som cam. Där kunde jag haft typ Håland också. Visst, Forsberg antar jag. Och ja, vilka mer finns det? Jag kunde haft Eriksen där också. Men jag tänkte ändå att Ibra har lirat mig förut. Jag vet lite hur man spelar med honom och sådär. Och han är ändå rätt bra tycker jag. Lite klumpig ibland självklart. Lite långsam sådär. Men ändå en decent spelare på FIFA faktiskt. Särskilt hans scream-kort. Jag kunde ha haft det 90 rated också. Det där blåa kortet. Men det kostade så sjukt mycket, och jag fick ändå inte bättre kemi från det kortet liksom. Så det blev hans scream-kort. Men jag babblar på rätt mycket om laget där, faktiskt inte så mycket om gameplayet. Det tänker jag att det kan jag också göra, för vi ser himla mycket gameplay den här videon ändå liksom. Så det talar ju lite för sig själv hur det går. Men det där är ett otroligt snyggt mål. Snyggt fan. Henke Burla alltså. Där har vi den. Ja, en live-reaktion där faktiskt, som ni hörde. Och det kommer inte vara många live-reaktioner den här helgen, för faktum är att jag körde, ja just det, nu har jag faktiskt börjat liret på söndagkvällen här, 7-1 alltså. Jag gick 6-1 på fredagen, och sen spelade jag inget på lördagen, inget på söndagen under dagen, utan jag började matcherna typ klockan 9 på söndagen, alltså 9 på kvällen, ni fattar ju vilket liksom... vad jobbigt det var. Så ni får ju ha lite förståelse här om ni ser att jag kanske spelar lite dåligt och lite svajigt i försvaret sådär. Det var ju för att jag började bli väldigt trött här. Men det kommer ni särskilt se i nästa video sen, att försvarsspelet var inte på topp där. Och särskilt när jag fick kontrollera Christensen och Lindelöf, så blev det tufft i slut. Men ja, här var jag ändå fortfarande ganska pigg. Jag hade precis börjat matcherna här, men visste att jag hade en lång natt framför mig. Om jag nu skulle spela klart alla matcher, vilket jag ska göra, så oroa er inte för det.
Men ja, går ändå 7-1 här. Där får vi jobba på Kristensen. Fan, rätt illa markering där. Ja, jag är inte nöjd med Kristensen där. Eller jag tror det var Kristensen. Det kan lika gärna varit Lindelöf där nästan. Men ja, alltså mittbackarna var något jag klagade på under den här helgen. Och ja, det visste jag redan innan att jag skulle kunna få göra. För de har ju inte den vassaste statsen liksom. Och så. Så att ja, det blev lite klagande på dem. Men ja, de gjorde ändå jobbet okej. Så där, vi går upp på 8-1 i alla fall. Men de här första matcherna behöver ju inte försvara super mycket. Jag vinner ändå bollen rätt tidigt på mittfältet liksom. Den kommer källa ner ändå i backlinjen. Men det gör den här dock när hans Ben Yedder ska komma igenom. Men han skjuter den där bollen utanför, som tur är. Lite segt försvarsspel där. Lindelöf får inte riktigt tag på bollen. Men som tur var, han missade det där skottet ändå. Och här är faktiskt jag som ska få en straff. Och det är ju vem annars än Henke Larsson som steppar upp för att ta den. Poja Henke! Vilken kille. Ja, live-reaktion där på straffen faktiskt. Att jag ens reagerar där tycker jag är lite skräll nu så efterhand, när jag inte reagerar på så många andra situationer. Men det blev en reaktion där i alla fall. Och här var det inte jätteglada miner, ska jag lova er, när han gjorde 1-1. Därför jag kände ändå att jag hade pressat på rätt bra och hade ändå kontroll på den här matchen, men tydligen inte. Och han ska till och med sätta 2-1 där genom ett drömmål ändå av Littman, får man väl ändå säga. Det var fin volley där faktiskt. Men jag ger ju inte upp här, jag ska kämpa på. Det är drygt 10 minuter kvar när jag passar runt bollen här med Delaney, som passar inte Henke. Och Henke sätter 2-2. Och ja, vi har 10 minuter på oss här och jag gör ett 3-2 mål om jag inte vill att det ska gå till förlängning. Jag tar in Alexander Isak och ska även till in Robin Quaison som höger offensiv. Så är offensiv cam igen, men som cam, höger cam. Och det blir Isak som vinner bollen, passar upp till Henke Larsson. Henke gör en liten skottfint och lägger in den där. Och det är så skönt, 2-1 i 89:e minuten, nästan det sista som händer. Jag ska även få ett tillägg med Henke Larsson. Här lossnar i 90:e, jag sätter 4-2 där också. Så en riktigt stark vändning faktiskt. Jag låg under med 2-1 där i 78:e minuten var det väl till och med. Så att det är skönt att komma tillbaka i den där matchen och lyckas vinna den till slut. Men jag tänkte faktiskt att vi ska ge videons första shoutout där också innan det blir allt för sent in i videons. Vi ger den till Hampe. Han kommenterar en fin kommentar på förra videon där, som ni för övrigt får se också. Jag har inte sagt det faktiskt, men det kan ni se där uppe om ni klickar på det där ögat. Där Ingmar spelar en fotbollsmatch mot Danderyd. Det blir en riktig rysare faktiskt. Med några riktigt snygga mål och så. Jag la ut en separat video om det igår, bara att ni skulle kolla in den, för den är inte riktigt hamnat bland rekommenderade videosna. Det har bara kommit lite som en notis till vissa och ja, den rekommenderas inte alls till många, vilket är väldigt synd, för det var en väldigt bra video. Så ni får gå och titta in den videon efter ni har kollat klart på den här videon om ni vill det. Det rekommenderar jag er att göra, för det är en rolig video faktiskt. Men ja, mycket babbel om annat ändå i den här videon. Men som sagt, shoutouten går till Hampe då. Och det här har vi rabblat på om ända sedan typ julas när vi börjar med veckans shoutout och så. Men det som gäller är att ni måste prenumerera, kommentera något fint, likea videon och slå på notisklockan, så är ni med för en chans att vinna videons shoutout. Så vi brukar alltså ge 2 shoutouts i varje video då. Och ja, de kan komma på lite olika tillfällen under videon. Men det var alltså videons första shoutout i alla fall. Men jag har gått upp på 10-1 här och det var alltså så här bra det gick med Sverigelaget. Sen torskade jag och gick ner till 10-2, så vi ska få se om jag kan prestera bättre här med Nordenlaget. Det känns ju lättare här, så här långt i alla fall jag inte behövt anstränga mig lika mycket som jag behövde göra med Sverigelaget. Jag behövde verkligen fokusera svinmycket på varje situation och så. Här har jag ändå mycket bättre mittfält och anfall också, så mittfältet hjälpte verkligen jättemycket med Delaney och Vass. Vass var ju ganska vass där i vissa situationer, men han var lite klappkass också ibland sådär. Men han var ändå en decent spelare. Men där beskådar ni just en riktig, riktig bortgörning faktiskt. Och det är Henke som pressar in den där kassen. Och det står nu 2-2 när jag kommer på ett anfall här. Trycker mig till slut förbi och det är även Henke som ska göra ett mål där. Hans andra mål i matchen är det väl, han kan till och med gjort det första. Jag kommer inte riktigt ihåg vem som gjorde det målet. Men han bestämmer sig för ragequit där plötsligt. Riktigt konstigt beslut ändå, får jag väl ändå säga. För det stod ju faktiskt bara 3-2. Jag hade inte ragequitat i en sån situation. Men han kände väl att... Just det, där har vi en live-reaktion eller vad man ska säga. Så det är ingen riktig reaktion. Men
Ja, jag kan ju avslöja att det var lite prassel från en chipspåse faktiskt, för man måste ju hålla sig lite vaken så att säga och äta någonting. Jag brukar ofta typ äta en banan eller något när jag lirar, men jag såg den där tortillachips, alltså tacochipspåsen i skåpet och kände att nej, men den här får det bli ikväll faktiskt, när jag skulle kriga med igenom 23 matcher på en natt. Där. Det låter ju hemskt alltså, men det var faktiskt hemskt ändå. 23 matcher körde jag bara i sträck egentligen. Hade väl lite små pauser och sådär, men det var inte mycket pauser faktiskt. Jag hade inte tid med det, jag ville bara spela klart matcherna så fort som möjligt såklart. Och ja, jag spelar riktigt bra än så länge, led med 6-0 i den här matchen. Och ja, vi går emot en 29-1 som det ser ut just nu. Men ja, de där chipsen hjälpte mig en del. Drack lite vatten också, jag rekommenderar liksom drick vatten, drick inte för mycket. Eller jo, läsk är fan riktigt läckert ändå, drick vad ni vill egentligen. Alltså, jag har faktiskt ingen riktig rekommendation där så liksom. Men här ska jag ju faktiskt klappa igenom här nu, och ni kanske kommer ihåg vändningen jag gjorde när jag ledde med 5-0, eller när jag låg under med 5-0 och vände tillbaka till 5-5. Kan det här bli en liknande historia kanske ni frågar nu, men nej, det ska det faktiskt inte bli, utan det är jag som gör 7-3 där, 10 kassar i den här matchen än så länge. Han gör dock 7-4 och det är jag som ska pressa på för till mål. Och har bara rasat i målen innan, så alltså jag bara tar med målen rätt snabbt, där inte så mycket uppbyggnaden av spelet egentligen. Och det ska faktiskt bli 13 mål i den här matchen. Jag kommer vinna här med 9-4. Och jag går upp på 12 vinster då. Så 2 matcher kvar för den här videon då. Ska se om vi kan avsluta på toppen. Vi kommer upp mot det här laget med Butragueño bland annat. Och inte jättestarkt lag, helt okej. Några ikoner sådär, men inget jag blev jätterädd för. Och det är Larsson som ska börja på bästa möjliga sätt här när han sätter 1-0 i den här matchen. Zlatan ska vända runt lite, göra en skottfint och göra lite överstegsfinter och bombar upp den där i krysset. Och vi sätter även 2-0 där. Och ja, vi går ju mot en vinst återigen i den här matchen. Det ser ju stadigt ut det här ändå. Laudrup kommer igenom här och... ja, han ska faktiskt ragequitta mot Belgien. Ragequittar en, var det en belgisk motståndare kanske? Vem vet, det kan det mycket väl ha varit. Men här kommer vi upp mot Eusebio, Hazard, Griezmann. Fina spelare, fint lag. Och det ska väl kanske bli en rätt tuff match här nu, tänker ni. Den sista matchen för den här videon alltså. Men Henke Larsson vill annat när han sätter 1-0 där. Han ville inte att det här skulle bli en tuff match. Han ville bara att vi skulle få en enkel vinst. Och ska även sätta 2-0 där. Här hoppades jag bara på en rage quit för att matchen skulle gå lite fortare, men det verkar inte bli så. Kanske dock här nu då, när jag ska pressa på för ett 3-0-mål. Det är Zlatan som ska pressa in det målet till slut. Och han ska fira lite där. Och Foot United ska bestämma sig för att rage quitta, men där var vi redan inne i 85 minuten. Men ändå skönt att få en rage quit. Men här ser ni alltså, det är bara 8 timmar kvar av Weekend League och jag 15 matcher kvar, så nu undrar ni nog hur det här kommer sluta. Och ja, det undrar jag också, eller jag vet ju redan det. Men ja, det ska bli spännande, det ska bli väldigt tufft. Och ja, det ska bli några riktigt spännande matcher nu. Så får ni få titta på nästa video, den kommer jag lägga ut imorgon. Men tills dess får ni ha det så bra videon. Den här kameran är faktiskt bara 47 sekunder kvar att spela in, så jag ska försöka hitta veckans andra shoutout här också. Och den går ju faktiskt till Lazy PB. Så gör som Lazy PB hörni, och prenumerera om ni tyckte den här videon var bra. Nästa video kommer som sagt imorgon med de 15 sista matcherna med det nordiska laget. Så jag hoppas ni ser fram emot den videon. Men tills dess så får ni ha det så bra, så ses vi imorgon. Så tja då!